från Walt Disney Videos får ni en fantastisk värld att komma tillbaka till om och om igen. Det är någonting som händer i det gamla London. Djupt under gatorna i stan ligger ondskan på lur. Drottningen har blivit kidnappad. Vad är fridens dag? Och Rottigan, världens grymmaste råtta. Jag är ingen råtta! Ligger bakom det. Enda hoppet står till Basil. Basil! Basil? Basil från Baker Street. Världens bästa musdetektiv. Vi har inget att förlora! Han är dem på spåret. Är vi? Sök! Hans vänner är på väg. Tally-ho! Och tillsammans riskerar de allt. Spelet är inte slut än! För att rädda kungariket. Klara nu! Och en liten flicka. Det är högt tempo ända till slutet. Basil, se upp! I ett äventyr du aldrig glömmer. Hurra! Det är dags för en kungligt härlig stund. Fylld av spänning. Vänskap. Vill du ha en bulle? Och massor av Disney-bus. Rottigan, ingen kan ha högre tankar om dig än jag. Och jag tycker att du är en slemmig, fraktig kloakrotta. Det är Walt Disney Home Video. Omelett. Och mästerdetektiven Basil Mus. Nu på video.